Hej allihopa, det är jag som är Lilly. Nu ska vi testa den här och den här. Så vi ska testa de här två och se hur, är de okej? Sen har vi en hel del här i och testa liksom godis och sånt. Så jag tycker vi börjar med den här. Och här på baksidan så står det liksom vad vi ska göra och se. Men jag gjorde ett fail första gången. Man ska vänta i 5 minuter på att den här ska bli klar. Så då. Så, då börjar vi med den här. Nu tar jag som längst ut. Så då följde med liksom lite. Det här är soda. Hallon, man ser där. Och här är själva ämnet som vi ska hänga. Så vi ska klippa lite grann. Nu är den fri. Kommer två till. Och de här finns ju som ett streck här. Det ska jag fylla vatten. Vi ska bara lägga in dem. Så. Där kan vi den här. Slänga lite skräp som man inte har. Är det för att jag läspa så har jag varit hos en tandläkare och lagat en tand. Då tar vi godis nummer då så. Den här ser jag jättemycket fram emot. Man måste ju ställa sitt arbetsbord. Då ska vi se här. Då är det så en liten figur här. Ni ser det. Sen är det en skål. Den här skeden ska vi använda. Lite måste. Här är ju påsen. Vi
Du ska lägga dem i olika storleksordning. Eller användningsordning. Så har vi påse nummer 1, påse nummer 2 och påse nummer 3. Påse nummer 3, den är sist, det är godis. Och då står det här. Det står inte hur många. En gång. Nu är det så här. Här är nedpåsen. Oj. Där. Påse nummer 2. Så där. Då är det nu sista påsen. Godis. Och då gör jag så här. Då tar vi. Ja. Så. Hej! Då tar vi och ser. Testa. Nu är det ju, alltså. Jag rekommenderar det stort. Den var jättegod. Jag måste äta på ena sidan. För här har jag ont. Alltså det här var faktiskt. Alltså. Där ska jag köpa igen alltså. Och det här var liksom sodasmak. Den andra är också, tror jag, sodasmak. Med lite hallon. Eller svartvinbär eller vinbärsmak. Men det här alltså. Det känns konstigt på läppen.
Så nu var godiset kvar, borta. Nu är det här kvar. Alltså, det var ju jättegott. Alltså, de här två produkterna kommer jag att länka alltså ner i beskrivningen. Min största favorit är dock den här. Hittills. Den här är en stor, kommer jag rätt då rekommendera. Annat, det här som jag har köpt nu kommer från Pippo. Det är ett typ ett japansk. Det står att det kommer från Hongkong. Men jag tror de har en stad som heter Hongkong i Taiwan eller ja. Jag vet inte, men rekommendation är ju att vill man ha riktigt bra godis så kan man testa. Nu ska vi titta på. Där. Nu får ni se min lilla mage. Ni ser nu mina kläder, men jag ser ju inte så inbjudande ut. Så här ser den ut. Skakbar. Ja. Alltså det var väldigt geléigt. Man ser liksom alltså hur klart det är. Den blåa men lite godare än den här. Det här. Oj. Is broken. Så att den här var inte så där liksom. Nej. Men den var ändå okej, om man gillar liksom godis som är lite flytande. Men annars var det okej. Det är udda form. Ja. Den första var mycket. Den var. Den här då. Nej. Den här då. Jag rekommenderar inte den. Men jag rekommenderar den andra. För den var så. Åh, den var så här. Den här var som. Ja. Man måste vänja sig med smaken bara. Så då var det mina två. Den här har jag testat sedan tidigare. Den andra, alltså den var. Åh, den var så här. Så nu är den här videon slut. Jag ska nu sätta mig ner och ja, klippa den lite grann. Så syns vi sen.